Nynas är ett annorlunda oljebolag. Vi gör ju inte bränslen som de flesta andra oljebolagen gör, utan vi gör specialprodukter. Till exempel bitumen som används i asfalt, och så gör vi naftteniska specialoljor. Till exempel transformatorolja, olja till däck- och gummiindustri, hydraulolja och många andra applikationer. Jobbar man på ett oljebolag, då kan man påverka situationen och miljön. Varje dag kan du göra någonting för miljön. Och våra produkter som vi gör är väldigt hållbara. Det är produkter som inte eldas upp utan används i många, många år. En väg ligger i väldigt många år. Transformatoroljan håller i 30-40 år innan den behöver bytas ut. Och då kan den oftast återanvändas. Som utbildad ingenjör i kemiteknik som jag, så är det som ett paradis att jobba på ett oljeraffineri. Det är så utmanande, för råolja består av tusentals olika molekyler. Så det är väldigt svårt att förutspå vad som händer i processen. Jag har en masterexamen i kemiteknik. Då känner jag att jag vill jobba inom tung industri. Jag som jobbar med projekt får ju vara med i hela projektcykeln. Från förstudie till att projektet faktiskt idésätts och implementeras. Att jobba på Nynäs har varit väldigt intressant. Jag har jobbat väldigt många år och det har väl i princip aldrig varit tråkigt. Nynäs-programmet är vårt populära traineeprogram som är en av flera möjliga vägar in på Nynäs. Inom ramen för programmet så anställs du samtidigt som ett gäng andra nyexade ingenjörer, och tillsammans så påbörjar ni en resa genom Nynäs. Det fina med programmet är blandningen mellan teoretisk utbildning och praktiskt arbete som man växlar emellan fram och tillbaka. Man får ett brett kontaktnät och man får se olika delar av företaget. Inte bara produktionen här i Nynäshamn utan även forskning och utveckling. Man får lite kontakt med supply chain och marknadstekniskt folk. Det är ett ypperligt tillfälle att få testa på hur det är att jobba på ett raffinaderi. Tekniskt utmanande, man blir aldrig färdiglärd. Nya utmaningar man ska behärska varje dag. Jag är ingenjör så att jag gillar ju att få saker och ting att funka. Så att man vill ju att grejerna ska funka lite bättre hela tiden. Det ska bli bättre för miljön, det ska bli bättre för tekniken, det ska bli bättre på alla sätt. Och det är det som ger kicken, kan man säga.